du göra bättre sen. Bra, bra, så fint. Jajamän, kraften så att hon inte blir lite tassig utan en, två, ja, och så tillbaka. Takten, viktigt. Forma henne, förbered, öppna. Tänk att framdelen ska vara innanför bakdelen. Bra. Det är bra, Malin. Fint. Ja, det är härligt. Så förbered. Bra. Bakdelen kvar innanför. In med bakdelen. Hon är lagom ställd. Bara in med bakdel. Så ja. Ja. Jag känner att hon är rak så att vi håller takten. Bra! Bra, Malin! Sådär ja! Och så få tillbaka vikten till bakbenen. Som blir mjuk. Hand på ryggen. Ja, eller hur? 4 steg. Upp med halsen lite. Så rätt. Bra halt. 2, 3, 4, 5. Öppna voltsluten. Oj, takten. Få iväg boggarna. Så ja. Bra. Bra. Och behöver inte vara fortare så hon inte blir lite kort och hattig. Utan ner med sittbenen. Få igång henne utan att jaga. Bakdelen kvar. Hon behöver inte vara mer ställd här heller. Bara att känna att du får ta av henne med ytterhjälperna. Och sen så. Energi och få ut halsen. Nu stämmer ju inte bokstäverna, det vet du. Ja, det är bra. Att hon håller sig ren, ja precis. Hon håller sig ren. Och här är det väldigt viktigt. Där får man hålla tungan i rätt mun, ja. För där ser man ju det jättetydligt när man går för rakt över där. Jobbig linjen. Känner att du har henne för högskänken. Hon är framme på yttertygen. Hon blir rak. Ja, så där ja. Det är bra. Samma tempo. Upp med nacken, hörru. Håll om med benen. Få fram henne till bettet. Så ja. Jajamän. Bra. Bra. Och här måste hon nu ta i lite i svängarna så att hon inte tappar sig när du vänder över. Och fånga henne. Ja, lite osäker i fattningen. Fånga henne med skänken så hon sätter sig. Och så skryt. Åh, den är rak. Ja. Snett igenom. Jam. Och samla.
verkligen känner takten i galoppen och ökar. Ja. Ja, rätt. Rätt